senaste dagarnas värme har verkligen gjort att växtligheten har exploderat här i köksträdgården. Och just nu så växer allting som tusan. Och det här är ju faktiskt en ganska skön tid på året. Allting är nedplanterat, bevattningen sköter vattnandet och gräsklippet gör ju att vi nästan inte behöver rensa bäddarna. Och nu är faktiskt en perfekt tid att så. Så att vi får planter som vi kan ersätta de vi skördar med och så att vi kan få ut en stor skörd på hösten. Så idag ska ni få hänga med mig när jag sår inför en stor sensommar- och höstskörd. När vi väljer ut sånt som vi ska så nu och skörda sen så får vi välja saker som har en relativt kort utvecklingstid. Till exempel så kan vi inte odla aubergine, tomat och chili så här års för att få en skörd i höst. Däremot så går det jättefint med till exempel majrova, många av de asiatiska kolsorterna, grönkål, svartkål, sallader och en hel del annat. Häng gärna med till slutet av den här filmen så ska ni få en lista på alla sorter som vi odlar just nu. Innan vi sår idag så ska jag blanda till lite bra såjord. Det här är vår egen kompost och den kan bli ganska tung och kompakt. Och för att göra den lite lättare så kommer jag blanda i både lite vermikulit och lite perlit. Vermikulit och perlit har två ganska olika egenskaper. Där perliten adderar luftighet till jorden och gör den mer lättdränerande. Vilket kan vara väldigt viktigt, framförallt när man tar sticklingen. Vermikuliten å andra sidan binder fukt väldigt bra. Och gör att man får en väldigt trevlig och fukthållande jord. Vilket är extra viktigt när man sår till exempel salladsplantor. Som verkligen ogillar att torka ut. Och det här är faktiskt nya produkter i jordnära sortiment. Så vi säljer både lite mindre säckar och storsäck på båda de här produkterna. Målet med en bra såjord är att ha en ganska näringsfattig jord. Som dränerar bra men ändå håller fukten på ett trevligt sätt. Så jag kommer blanda ungefär en fjärdedel av perlit och vermikulit. Och resten med våran egna jord. Ja, sen är det ju bara att fylla pluggbrätterna och sätta i fröna. Ni vet ju hur man sår. Jag har valt lite större brätten för att så i nu på sommaren. För det som är den största risken när man sommarsår är att de torkar ut. Jag kommer heller inte att låta de här gro in i tunnelväxthuset. Där blir det för varmt och det är stor risk att de här torkar. Och framförallt salladen tycker inte om att gro om det inte är fuktigt hela tiden. Så jag har gjort i ordningen plats här ute, utanför odlingarna. Där allting ska få gro. Och vi kommer också täcka det med ett litet nät för att förhindra att insekter och andra ogräsfrön letar sig in i de här sådderna. När jag satt ner fröerna så täcker jag med lite perlit på toppen. Det gör att det dränerar bra och att andra ogräsfrön får lite svårare att gro. Perliten är också ljus, vilket gör att den funkar väldigt fint att täcka ljusgrående frön med. Och naturligtvis får man inte glömma att skriva en etikett så man kan märka raderna så man vet vad man har odlat. Salladsfröna försöker jag så en och en. Medan andra saker som till exempel majrovan och spenaten, där kan jag så ett par frön i varje cell. Och plantera ut dem sen som en liten klump. Jag har försökt plana ut den här brickan så att den står någorlunda plant. Så se till att det är ordentligt med vatten på den innan jag ställer ner pluggbrätterna. Så att de här kan suga upp lite vatten underifrån. För jag såg att jorden var ganska torr nu. De här får gro här i skuggan. För i skuggan så blir det inte lika varmt och hett som det kan bli ute i solen. Den här sodden kommer nu få stå kvar i pluggbrättet 3 veckor ungefär. Tills den har bildat en härlig rotklump där rötterna håller ihop när man lyfter ur den. Sen planterar vi om den. 1 eller 2 gånger innan den får bo på sin slutgiltiga plats. Antingen här ute i odlingarna eller in i tunnelväxthuset. Så genom att driva de här plantorna kruka ganska länge så kan vi ju tjäna ganska stor tid jämfört med om de skulle sitta i bädden i tunnelväxthuset. Och här ute har vi ju ganska gott om plats att kunna ha plantor i lite krukor. Så här kan en sån här plugg se ut som håller ihop rötterna fint. Så den här är ju redo att planteras ner nu för att ersätta en annan salladsplanta som vi har skördat. Tack för att du har hängt med så här långt i filmen. Om du gillar det här avsnittet får du gärna trycka på gilla-knappen. Har du något du undrar så skriv en kommentar. Vi har även 2 saker som vi ska direkt så. I den här bädden här borta så direkt så vi dill. För det har vi redan skördat av en omgång. Och lite extra dill är ju härligt att ha. Vi sår dillen här i rader för då blir det lite lättare med ogräset. För då vet man att det som har kommit upp här i raderna är dillen. I den andra bädden här borta så ska vi odla lite rödisor. Det här är 2 sorter som vi inte har provat att odla innan. Så att det ska bli himla kul att testa. Eftersom vi har våra bäddar täckta med gräsklipp så behöver vi krafsa undan gräset lite innan vi sår. När allt väl har kommit upp ordentligt så kommer vi återigen att täcka dem.
Täckningen är ett fantastiskt sätt att bli av med ogräs och göra hela odlingen så mycket enklare att sköta. När man sår så gäller det ju att inte så för tätt. Slipper man gallra lika mycket sen. Kom ihåg, rädisor gillar mycket vatten. Här kommer nu listan på de fröerna vi sådde den här gången. Lila grönkål Scarlet, färdig på 60 dagar. Grönkål Westland Winter, färdig på 70 dagar. Pak Choi, White Stem, skulle vi gissa på 60 dagar ungefär. Rättika, färdig att skörda efter 60 dagar. Salladskål F1 Forso, färdig på 60 dagar. Gråärt, och den här ska vi inte odla som gråärt, utan vi kommer odla den som sockerärta. Och den blir färdig på 70 dagar ungefär. Rädisa med vit topp. Den är nog färdig på 30 dagar. Lång rädisa. Den här har jag faktiskt inte odlat innan, så den ska bli kul att prova. Little Gem, färdig på 45 dagar. Pallarosso, 50 dagar. En andra omgång dill för direktsådd. De går ju också rätt så fort. Bladpersilja för höstskörd i tunnelväxthuset. Är rätt så sega, men vi borde kunna få ut en liten skörd på dem. Och så har vi en majrova. Den blir också färdig på ungefär 45 dagar. Och sist men inte minst, en omgång med spenat för att odla i tunnelväxthuset sent i höst. I nästa avsnitt av odlingsdagboken så ska ni få hänga med på en rundvandring genom våran trädgård. Vad vi tycker är bäst och snyggast i trädgården just nu och även vad vi skördar och äter just nu. Så om det är något som du tycker verkar intressant så kan ni gärna passa på att prenumerera på våran kanal. Stort tack för att du hängde med oss idag. Vi syns igen nästa gång. Hejdå!